Vad? Hej, får du äta min penna? Jag vet, man ska fjäska. Mera fjäsk. Franska importer alla tre? Nej, bara han och den tyska tiken. Okay. Som importer. Ja. Jag glömde att fråga om jag fick låna här med. Du håller där så ska jag tacka för lite. Ja, så fint. Och tänder och du. Bra. Då ska vi lika lite här. Du får dra sig av mig. Om du leker med lite. Och så kastar vi. Du har ju sett det idag. Ja, vi ska ta i den. Var det knät? Du är den sista hunden. Så långt bort. Ja, kom. Oh, det är lite nitare. Ja. Han är väldigt våldsam. Har du inte själv varit så dit? För dem. Nej, jag släpper inte. Nej, jag har aldrig omtag. Ja, jag är nöjd. Då kan du få kalla in honom. Ville, kom. Ja, då ska vi ändra det. Då är det lättare att släppa. Stallar du där? Det åker inte så många fingrar heller. Och släpp hunden. Då kan du kalla in honom. Billy. Det där får du inga poäng. Kom här. Billy, kom. Det var liksom lite för sent för den. Jag tar med dig trasan. Okej. Du ska inte springa så långt. Billy, Billy, Billy. Oj. Det går hela... Gebisset heter det. Släpp hunden. Ja. Var mot den eller skickade den? Nu kan du gå emot allt. Nu tar du. Ja, nu vet vi ungefär hur långt snöret är. Han tar den. Det räcker dit någonstans i alla fall.
Vad är det där? Tjockor. Hej! Lek du med mig? Hej! Ja, det var bra. Det var bra när de tar själv kontakt igen för att begynna att leka. Kom då! Det var roligt! Men kom då! Jag kommer in! Jag kommer in! Kom! Skynda dig! Kom! Det här var bra, killen! Det här var bra! En sån liten push! Ja, det blir ju kul! Ja, det blir ju jätteroligt! Billy, kom hit. Nej, kom hit. Jag hittar en likamrat där man ska... Åh, beröm, duktig pojke! Kan du komma häråt? Ja, jag kan, jag tror det här håller det. Och så är det de här promenaderna. På den sidan, på snöret och så tillbaka. Vad sa du? Jag ska skifta när du drar. Ja, samma sak här. Vänd dig mot grannet. Han är nog bajenurig. Du får gå halva vägen fram till skramlet. Kan du gå hela vägen fram?